Det som är bra med just mattesupporten är att ofta har ju läraren har så många elever så han har inte så mycket tid att sätta sig ner med just en elev och få den att förstå någonting. Men det har vi tid för här, för man bara skriver upp sig på hjälplistan så kommer vi och så sätter vi oss ner och reder ut svårigheterna. Jag är Karl, jag läser teknisk fysik här på Chalmers och jag hjälper till på mattesupporten här på onsdagar. De lärarna som finns på mattesupporten är väldigt allmänbildade. Just att de också är civilingenjörer gör att de har det här tänket som krävs för att man ska klara av att lösa många av uppgifterna. Jag tycker det är jättekul att lära ut faktiskt. Och speciellt är det att man lär sig själv jättemycket genom att lära ut. För man kan liksom inte lära någon om man inte verkligen har förstått det själv. Studenter från alla program på Chalmers. Det brukar vara många tekniskt basår. Och även en del gymnasieelever kommer hit och får hjälp. Just den här andan som skapas när man pluggar i grupp. Det blir någon slags liksom laganda, typ som ett friskis och svettigt pass lite sådär. Och man påverkas ju av stämningen och miljön, liksom, absolut. Speciellt när tentaveckan närmar sig, då brukar det vara helt packat i det här rummet. Och typ där inne och sen så in där också. Ta chansen att gå på mattesupporten. Skjut inte upp problemen till senare, utan lös dem på plats.